The Chinese sent envoys to Doha, and China and Russia met with the leaders of Hamas. A Hamas delegation traveled to Moscow, and soon a delegation will travel to Beijing. Den ledande Hamas-medlemmen gjorde dessa yttranden under en intervju med en libanesisk nyhetskanal den 2 november. Redan i oktober träffade företrädare för Hamas Rysslands särskilda sändebud och Irans vice utrikesminister i Moskva. Kinas särskilda sändebud för Mellanöstern reste också till Katars huvudstad Doha den 19 oktober. I Doha finns Hamas ledare och andra medlemmar av gruppens ledning. Peking har inte lämnat några detaljer om resan. När det gäller vad som ligger bakom de påstådda diplomatiska åtgärderna gjorde Hamas-tjänstemannen ett djärvt uttalande. Påståendet om en potentiell antiamerikansk allians bland, citat, alla USAs fiender. The day may come when they join the way together and turn America into a thing of the past. Tjänstemannens påståenden sker mitt under det pågående kriget mellan Israel och Hamas. Det finns också en växande rörelse för att slå tillbaka mot den västledda globala ordningen och rättsstatsprincipen som involverar länder som Iran, Ryssland och Kina. Plus, Hamas har nu ytterligare en potentiell allierad, Nordkorea. I intervjun berömde Hamas-tjänstemannen Pyongyang för dess påstådda förmåga att slå till mot amerikansk mark och hänvisade till regimen som, citat, en del av vår allians. Israel har tidigare sagt att terroristgruppen använde nordkoreanska vapen i sin attack den 7 oktober, då över 1400 israeler dödades. Pyongyang förnekade anklagelsen. I dagsläget har varken Ryssland eller Kina fördömt Hamas terrorattack. Kina har avstått från att beskriva Hamas som terrorister och har utövat påtryckningar på Israel för att få dem att sluta bomba Gaza. En tidigare Hamas-ledare hävdade tidigare att Peking är uppmärksamma på deras terroristattack och skulle kunna upprepa den för Taiwan.